Är det igång? Vi har kommit till Kasum uppe i Stockholm. Det är faktiskt nya lokaler, men samma Kasum som förra gången vi... Samma, ja. Förra gången vi var här, det var typ ett år. Eller när var det? Ja, det måste det ha varit. Ja. Det är nog ett år sedan. Ja. Och det var då han gjorde de magiska svetsarna till nya Supran vi har. Så du gästar våran kanal idag. Ja, exakt. Skitkul med att få vara med igen. Ja, det är jätteroligt. Vad ska vi då hitta på? Jo, men S14 är väldigt aktuell nu. Det är ju dagens film vi tänker att vi ska hålla på med. Till grenrör. Kasum ska göra en liten sån här do-it-yourself här. Och det gör du ju även på din egna kanal. Ja, exakt. Så att det är väl själva tanken med det hela. Att man ska kunna göra det själv. Och det är väl inte alla som har tillgång till att beställa material från stora grossister då. Vi har beställt ett kit från House of Motorsport. Där du får med... Detta är ju då ett kit för 2Z. Ja, exakt. Och så får man väl med en fläns för det. Och sen en grenrörsfläns där. Och vad säger du om kollektor där? Lillkollektorn. Du ska prata lite om den här sen för... Ja, det funkar säkert. Ja, exakt. Du kommer försöka se hur långt kommer man på ett sånt här grenrörskit om man köper det. Ja. Är ni sugna på att se lite mer av dina videos så har vi ju länken till din kanal. Ja, exakt. Det är bara in och kika där så finns det massa tips och tricks på hur man får till olika saker och vad man ska använda för redskap och så. Vi kanske ska visa vad jag kom med. För det var fel från början här. Ja, men det var fel, men tanken var rätt i alla fall. Ja. Jo, men grejen när man ska börja bygga grenrör, då vill man ju först placera ut sin turbo vart man ska ha den. Och det är väl precis där du gjorde. Och då såg det väl ut så här. Så då skruvar man ju fast flänsen på själva toppen då. Och sen så, som det ser ut här nu, så ska ju turbon sitta här. Och då häftar man bara i stång emellan. Så har man ju egentligen gjort det väldigt enkelt för mig att veta. Och sen får man ta lite mått på om det finns grejer som kan vara i vägen. Det har du gjort. Så att där har vi ordning på det. Men det vart ju fel fläns. Det var det första. Det här är ju rätt storlek. Vad sa vi nu? Lite skillnad? Ja, exakt. Det var någon T3-fläns tror jag. Ja, det var en jäkla tur att jag såg det och det var ju bra sagt. Ja, exakt. Så att man inte slår på en kollektor och sen bara kör på. Oftast vill man ju också svetsa kollektorn på sin fläns innan man häftar ihop det här. Så ni ser här nu, så den här kollektorn vi har fått med här. Då ska ju den sitta här. Men det här blir ju lite fel. Man behöver ju kapa och justera lite i själva kollektorn. Och kollektorn är ju någonting som man kan inte styra jättemycket över den. Så att är den för lång, då blir det ganska jobbigt. För att om vi säger att vi börjar så här. Den sitter på toppen och sen kommer kollektorn här. Då är vi ju redan ganska långt ner i jämförelse. Ja, exakt. Det börjar bli väldigt tajt redan här. Och sen ska vi ha en massa böjar som ska gå under och upp. Alltså den går att kapa ner både här och så kan man kapa ner här. För de har ju sparat ganska mycket här då. Men jag har mina egna kollektorer som jag tillverkar. Och de är lite mindre. Vi kommer välja att köra med en sån här nu istället då. Den här behöver ju också kapas ner. För det här är ju bara ett mått man får när man sätter ihop kollektorn. Så då kapar man ner. Så att man får rätt storlek här. Och sen får man ställa sig och banka helt enkelt. Så den här har ju du även på din hemsida? Ja, exakt. Det finns att köpa både rostfritt och i svart. Det väljer man själv. Och sen så, jag tillverkar ju de här så att man kan få dem lite hur man vill egentligen. Så ska man ha, som det här egentligen för V-band då, eller för öppen fläns som här, så att det är ingen twin scroll. Så det går ju att få twin scroll också om man vill köra det. Så det, man får bara säga till vad man vill ha egentligen. Men det här är de som är standard då. Ja. T4-fläns har vi ju sagt nu. Ja. Så det betyder ju att vi vet vad det är för turbo. Eller hur? Ja. Ja, först var ju tanken att vi skulle köra V-band, men det var lite leveranstid och sen är det ju ekonomiska bitar med. Ja, är det ju. Inte billigt att köpa turbo idag. Nej. Och som sagt, leveranstiden är helt sjuka. Det är inte mycket som finns på lager längre. Du lyckades i alla fall få fram. Ja, jag fick fram en turbo i alla fall. Ja, men jag tror det blir bra och sen också mycket för reggens del. Ja, exakt. Då blir man lite begränsad också så att då kan man inte ta vad som helst. Men du hade ju redan en jigg. Ja, vi kan plocka fram den. Väldigt enkelt. En balk med en fläns på som jag satt. Och då när vi höll upp där så var det ungefär, jag tror det var någonstans här, det var ungefär samma ställe som den var. Det vinklas lite då. Men den här jiggen är ju byggd efter alltså ett grenrör till en Supra då. Alltså det ska ju passa rätt ner. På min S15 så har vi ju, då har jag ett grenrör från en Supra och det passar utan problem. Det passar ja. För då har du redan gjort liksom det jobbet som vi annars skulle gjort idag, att förbereda. Ja, för grejen är att
Alltså man kollar så här. Ska vi se om det är rätt håll. De här är alltid lite glapp så här. Så att då vill man ju, när man ska börja svetsa det här, då vill man ju ha något plant att sätta den emot. Så då kan man ju bara ta en balk som jag har gjort här. Och sen så kan man bara borra fast, eller borra och sen gänga upp. Och så skruvar man fast den så kommer den ligga plant här. Och sen när man svetsar här så kommer ju värme sprida sig och så kommer den bli plan. Så istället för att börja svetsa på en sån här som är lite, vad säger man? Ja, men lite ojämn. Ja, exakt. Lite banan. Kommer den kanske bli ännu mer banan sen istället. Men har man det fastspänd, då är det inga som helst problem. Då kommer den vara plan och fin. Alltså det går ju plana sån här, men det är fan inte lätt att få sätta fast grejerna. Ja. Då om man bara gör det rätt från början så sparar man in ganska mycket pengar. Ja, verkligen. Slipper man tänka på sådana saker. Vi kommer först svetsa kollektorn på den här. Och sen sätter vi fast flänsen här då. Vi bara klämmer fast den här på plats. Och sen är det bara att börja pussla. Pussla? Allting. Ja, exakt. Det är det man gör egentligen. Man bara pusslar ihop det. Det är inte så svårt för Kasum. Som vi snackade om med, du sa det att men det finns ju korta och långa böjar. Och... Exakt. Ska vi se om jag har någonting att visa på. Här har vi ett grenrör vi har påbörjat då. Och då ser man att här vill man ha det ganska tajt till att börja med. Så att om jag skulle försöka slänga in en sån här böj, det går men det blir väldigt mycket som bygger ut. Men däremot kanske här borta någonstans så kanske jag vill ha något längre. Så att jag har en lång böj som går så här. Om vi ska hit eller hit. Och då kan det vara skönt med en sån här böj. Men som här till exempel, då ska man kanske gå upp här. Och då blir det väldigt jobbigt att ha en lång böj där. Då går ju inte det. Så därför är det skönt att kunna köra med så här korta böjar och bara skarva in rören då. Sen kommer vi kapa olika vinklar på de här så att det är där man får laborera med. Jag brukar nästan typ bara titta på grejerna och tänka okej, ja, men jag bara kapar någonstans. Så kapar jag första snittet och sen så håller jag upp det. Och sen ser man ganska snabbt att ja, men där vill man hamna. Det är man lite kapar. tekniken då, ja. Ja, exakt. Alltså med tiden kommer man få in det där i huvudet. Okej, jag behöver kapa lite så här, lite så där. Tills man har gjort det, då kan man bara hålla upp grejerna. Och bara ta rakbitar och se ungefär. Så att man får testa sig lite Ja, fram. ja, Så att det går säkert att mäta fram sådana här saker. Men det är svårare att mäta. Ta mer tid att mäta än att bara kapa upp en böj och bara börja därifrån och bygga sig ut. Kollektor som vi ska kapa till här nu då. Så att man får upp ett tillräckligt stort hål då, så att den täcker för här. Och sen så kommer jag värman och banka ut den då. Så att han når hela vägen ut. Och sen helsvetsa runt. Wow. Vi börjar där. Vi gör det. Ja. Till en fin viral kör vi nu. Det ser jättefint ut. Jag måste banka den. Den är så förbannat varm nu. Handskarna bara krymper när man tar den. Så du bankar du, alltså den sidan knackar du dit. Ja, exakt. Jävlar vad varmt. Så nu kommer jag få banka ut till sista här. Alltså har man typ en sån här, säg ett pressdom. Ja, en kona typ. Ja, fast som är fyrkantig eller oval eller rektangulär. Då hade man kunnat pressat ner den. Men jag har bara runda. Börja med att banka in de två lite grann. Och den rak. Hur viktigt är det egentligen? Eller är det mer att det ska se snyggt ut? Nej, alltså man vill ju ha flödet så att det inte kommer en... Om jag lägger den så här nu och sen svetsar jag bara, då har jag 4 väggar som flödet slår ner i. Så det vill man inte ha, man vill ha det så mjukt och fint som möjligt. På insidan som slipa ur det. Det är mer jobb än att bara banka upp det lite och sen får det bli bra. Det där är guld på något sätt. Man måste ju inte ha en bandslip för att köra om det. Nej. Det går att köra med så här. Så här som är det video på. Just det.
Så kan man bara köra den här och så startar man och kör man så där. Så blir det en plan. Om man inte har en bandslip. Det är så du brukar göra med rörvarv. Och kör så här. Och då slipar den ju. Då blir det ju plan som fan med den här. Tips. Det är bra sån här, vad heter det? Lifehack? Ja, exakt. Ja. För att få till. Ja, man vill ju ha en stor gaskåpa för att om jag hade haft så här mycket utstick på en vanlig sån här rosa kåpa då hade det porat sönder. Men med en sån här gaskåpa då har de mycket större gasskydd. Så därför kan man köra mer utstick och då kommer jag in här och kan svetsa utan problem. Mer lifehack. Till lifehack. Ja. Uppfyllt och klart. Shit, av att banka till det lite. Ja. Nu har jag slipat de här som en liten fasning runt om här. Och sen har jag slipat bort glödskalet då, som ligger på de här böjarna. Har man tillgång till en bläster så skulle jag blästra av de här istället först. Så slipper man de här skarvarna här, men vi har ingen bläster här längre. Så det kan jag inte göra. Nu är det egentligen bara börja någonstans, typ enklaste platsen. Då skulle jag nog börja med de här tre, för de ska ju gå till de här tre då. Så då kan man börja och passa in den första till exempel här. Där så kanske vi vill ha den där någonstans. Och så ser man ungefär vart man är. Och så ska vi ha någon böj emellan där. Så då kan man börja med att... Okej, vi vet att vi ungefär vill ha den här böjen här någonstans. Då kan man hålla den där. Och så kan man ta sin penna. Och så ritar man ett streck eller 2 streck så. Och så kan man ta lite tejp och tejpa fast den där. Den här tejpen känner vi igen, vad roligt. Ja, det här är klockrent sånt. För då kan jag fortfarande bara skära av en liten bit och häfta ihop det sen. Det finns många användningsområden med den här kaptontejpen. Vi använder den till el, men du använder den till svets. Ja, exakt. De tål värme och sen så lämnar de inga rester ifrån sig. Och så ser man sina streck också som man har gjort där. Men så kan man köra vanlig maskeringstejp också. Om man inte har en sån här tejp liggandes. Det funkar lika bra. Och då sitter den där fast där. Och då kan man ta sin böj som ska sitta här. Och här ser vi att 90 grader kommer bli för mycket. Om man håller upp de här så här. Så kollar man på den här vinkeln som är här. Så att den är ju typ så där. Då kan jag bara flytta över pennan hit. Och så gör jag ett streck här. Att typ där någonstans kanske jag vill ha den. Och när man är nöjd. Då får man kapa ut den här. Och sen kan man hålla böjen. Då kanske man ska ha en liten rakbit emellan här. Så kan man justera den här dit man vill ha den. Du fick det att låta väldigt enkelt. Men det är ju väldigt mycket teknik bakom det här. Ja, exakt. Alltså det tar ju ett tag innan man får till. Nu chansade jag på den här vinkeln här. Så att om man håller pennan och försöker flytta den. Så att man får ungefär samma vinkel här. När du ska kapa en sån här böj. Och varje gång du vill kapa någonting så ska du alltid rikta mot centrum. Så du får tänka att du har någonting liggandes här. Det här är ditt centrum. Och då när du ritar det här strecket. Då ska det vara riktning mot centrumsträcket då. Och det spelar ingen roll om du är här eller om du är där. Så att du alltid flyttar tippen av pennan mot centrum. Då får du alltid rätt kapning. Istället för att man kapar så eller kapar för mycket så. Då kommer det att bli rakt. Jag tror det är många gör misstaget, i alla fall jag. Jag visar ett tips till. Och vissa är ju inte jättesäkra på att köra vinkelslip och få ett rakt streck. Och sen, ja, man kan ju börja dra runt så här. Och sen kommer man inte linea upp i slutändan ändå. Så då kan man bara ta en liten stripe. Dra runt den. Sätter man den på strecket där man har ritat. Och så kan man hålla upp så här och kolla. Okej, är jag rak eller behöver jag justera upp den här lite? Är det rakt? Ja, kanske där någonstans. Sätter man där, man ser att det är rakt. Man kan mäta här emellan också om man vill. Ja, typ där. Så tar man pennan och så ritar man. Så har man sig ett kapsträck där.
Det var väldigt smart. Ja, smidigt, enkelt. Mycket lifehack. Ja, exakt. Kassum lifehack. Det blir massa sådana idag. Ja, och då är det bara att ställa sig och kapa upp den här och följa strecket. Ja, det där är första röret då. Så häftar man upp den här. Och då har vi ett rör färdigt. Sen kan man hoppa över på det här röret typ. Och det kanske vi vill dra hit eller dit. Ska se vad som blir bäst sträcka. Jag tror vi kommer dra den dit. Vi går ner lite och upp och dit då. Och sen den här får vi antingen gå upp här med. Eller så om vi får plats och gå under. Jag tror vi kommer behöva gå upp med den här och in där. Ja, ni såg ju säkert mig kapa utan det här sprängskyddet som ska sitta här på. Gör inte så. Ha sprängskyddet på och skydda er själva. För det kan gå fort. Det är vidrigt. Jag har sett så många bilder och videos på när de där sprängs eller någonting händer. Men ha inte utan. Nej, det var, och det är ju faktiskt inte du som plockat av den. Det är ju... Ja, det är en kär kollega till mig som, jag vet inte vad, han plockar bort alla de här. Det är 2 maskiner han har plockat bort dem ifrån. Och så, nu har vi precis flyttat och jag har inte en aning om vart de kan vara. Jag måste kapa. Ja, men vi måste få jobbet gjort. Men var försiktiga, använd skydd. Ja, var det. Och sen tänk på när ni kapar, alltså man ska inte så här pressa sig ner i materialet för att kapskivan gör ju sitt jobb. Man ska bara hålla emot, låta kapskivan göra sitt och sen bara försiktigt följa efter. Så tryck inte på maskin för att spara både kapskiva och slippa att det hugger också. Bara vara försiktiga. Det har kommit en bit på vägen. 3 rör klara. 3 kvar. När man ska häfta de här rören. Vi måste alltid tänka på att vi måste kunna ta bort de här rören också. Då har jag häftat där och där ser ni. På de här. Jag har inte häftat på undersidan eller runt om så. Sen här har jag häftat så att jag kommer åt att kapa bort häftarna. Så då kan jag ta bort det här röret. Så kan jag svetsa där i bänken sen när allting är klart. Då svetsar jag den här. Sätter tillbaks den. Svetsar här. Och sen gör jag likadant med nästa rör och nästa rör och nästa rör. Och sen till slut så kör man alla de här skarvarna på en gång. På det här sättet så är det enkelt att svetsa rör. Så om jag ska in här och svetsa nu. Jag gjorde en video om hur man svetsar grenrör. Där visar jag ett trick med volfram hur man böjer till den. För att man ska kunna komma åt på så här trånga utrymmen. Vi lägger en länk. Bing! Upp till den videon så kan man ta inspiration därifrån. Då kanske vi till och med ska prata direkt om, för det kommer säkert folk undra hur det är med längder och sådär, hur viktigt det är. Och... Ja, IK-längd som folk brukar prata om. Och alltså har man en sugmotor då är det där ganska känsligt. Då vill man ha nästan alla samma längd. Men när det är turbomotorer så brukar det inte vara lika känsligt. Man får också tänka på att även om vi kommer här nu så kommer vi ha en jättelång rakbit här. Säger vi. Och sen har vi små mindre böjar här. Då får man räkna med att som ett sånt här rör. När du har 2 böjar och en där också. En böj bygger ju ganska mycket i rak längd om man skulle lägga ut den. Så att exakt IK-längd kommer det inte bli. Men det är i närheten och det kommer absolut inte vara någon fara när det gäller turbomotorer. Och sen ett annat trick till det här röret. Som vi gjorde förut när vi kapade böjarna. Så kan man göra likadant här. Man mäter ut att okej, jag vill kapa där. Då kan man bara ta den här om man inte har en bandsåg nu då. Eller en annan sorts såg. Och sen kan man mäta in och kolla att nu har jag 100 mm här då. Och så är det bara rita ett streck, kapa efter strecket. Så klarar ni er utan en bandsåg eller en vanlig sån här, vad heter de? Ja, vad heter såg de? med klinga. Cirkelsåg heter det va? Stor klinga. Som ni ser på vissa ställen har vi lite spalt typ. Här till exempel har vi en liten spalt. Och det är absolut ingen fara när man kör svart material. Det är nästan att föredra att ha lite spalt. För då får den en bra genombrännare när det är lite tjockare material så här. Föredrar du svartstål?
När det kommer till grenrör så brukar jag föredra det faktiskt. För att det håller bäst. Rostfritt är ju lite känsligt för värme och kyla. Så då kan det spricka istället. Men de grenrör jag bygger rostfritt, de är ju 3 mm grenrör. Så att de är tjocka, de ska klara av det ändå. Bara man ser till att kyla ner och låta bilen kyla ner innan man stänger av efter man har kört hårt. Vad tycker du om kittet hittills då? Jag skulle vilja säga att det är nog för lite grejer med. Det här är väl rakbiten vi har kvar nu då. Och nu har vi bara byggt de korta rören, man ska säga. Här kommer det krävas lite mer rakbitar. Så att det här kommer nog inte räcka. Sen har vi 4 böj kvar av de korta. Vi har knappt använt de här långa böjarna. Alltså det är inget fel på kittet. Men det är ju lite av en smaksak också hur man vill att det ska se ut. Alltså... Ja, exakt. Alltså det här stuket på grenrör, det är sånt stuk som jag vill ha. Men sen andra kanske tycker det är snyggt att ha såna här böj i början överallt. Så att det ser ut så här istället. Ja, precis. Det är som sagt, det är en smaksak. Det är inget fel på de här böjarna. Men jag är så att jag vill... Det ska verkligen kännas så fast som händer här. Ja, exakt. Custom style. Ja, exakt. Det ska se lite speciellt ut. Ja, men det är bra. Det är viktigt med en ärlig review. Ja, exakt. Ja, men det... Som sagt, det är inget fel på kittet. Men jag har ju min egna signatur och en annan kanske har något helt annat. Och då är det viktigt att man gör som man själv tycker det känns rätt. Och det här var ju den kollektorn som följde med då. Har man platsen så är det jättesmidigt att köra med en sån här. För att sen när du ska ta ut Westgate-hålet, då har du mycket plats på att jobba här. Jämfört med den här har vi inte så jättemycket plats på att ta ut ett Westgate-hål. Så ja, som sagt, det är inget fel på det. Men... Nej. Det är lite vad man föredrar, ja. Ja, exakt. Precis. Tips vidare med de andra 3 rören eller man bara kör på eller? Nej, det är samma princip egentligen. Håll upp en böj. Man hade ju kunnat dra det här röret dit också. Men då kommer ju det här röret vara lite blockerat. Vi kan inte gå upp för långt här och vi kan inte gå ner för långt här. För här har vi turbon som kommer vara. Under så har vi ju motorfästet som sitter som kan bli i vägen. Och det är som sagt bara början, det är det enklaste alltid. Man behöver inte gå och ta det här röret som är längst bort för det ska ju liksom gå upp. Sen ska den ska dit. Ja. Den här ska dit och den ska dit. Så det är bättre att bara börja med det här enkla röret här. Och sen bara matcha ihop dem. Är det jättesvårt, häfta dit en rak bit här som är hit någonstans. Då ser man lite enklare vart man är. Det är ganska svårt att se här vinklarna, vart jag ska någonstans. Om det här är rätt vinkel mellan den och den böjen. Eller om man måste kapa den här lite grann för att linea upp. Så om den slutar här typ, då kommer jag se ganska tydligt när jag vrider den här. Ja, det är ett litet enkelt knep. Ja. Så jävla taggad. Det ser ut som att du var helt taggad. Nu ska vi bygga. Men det är ju faktiskt lite att tänka på. Det går ju downpipe här med sen ju. Eller kör man den upp genom skyddet. Du tänker så, ja. En hoodpipe med sån teer. Det är så jävla coolt. Finale. Vi har ju tagit ett beslut idag också att vi kommer behöva komma tillbaka. Vi kommer komma hit med S14. Det är då själva showbygget eller så här Custom sätter sin touch på det lite mer. Ja, men det är kaxigt. Med det sagt så tror jag ni förstår vad det innebär. Det betyder alltså att bilen ska ställas ut på ingen mindre än Custom Motor Show på Elmia. Så vi inser att det är allvar nu så att vi måste ju åka till Custom då. Mm. Så det ja. Sådär.
Stormo. Så här kan alltså ett grenrör bli. Ja, slut. Ja. Vad säger vi om det här kittet då? Nej, vi använde ju väl en sån här böj, tror jag. Som vi kapade på mitten mer eller mindre. Och så satte vi en där och en här. Annars använder vi inte de här. För som sagt, jag tycker om när det blir lite mer effekt i det. Så jag använder 3 stycken böjar. De korta böjarna. Ja. Utav mina vanliga då. Eller de jag har. Extra, ja. Ja, exakt. De korta böjarna räckte inte till då som följde med kittet. Och sen använder vi kanske en 40 cm extra rör här och här från mitt egna då. Så det kan man ju beställa till lite extra. Lite mer rak längder och några extra böj. Om man vill bygga med korta böj bara. Ja, men det är bra ändå att nämna för att som sagt nu kan man ju se hur det ser ut när man gör lite med kortböjar och så här. Alternativt om man vill köra det och kapa dem och så här, men det är ju lite smaksak som du sa innan. Ja, jo men det är det ju. Alltså, det är vad man själv tycker blir snyggast. Det hade ju gått att köra med sådana här också som sagt. Jag tycker det har varit en väldigt fin och ärlig recension och jag tror att det skapar ändå en uppfattning för folk att se den här och veta hur man ska tänka, hur man kan tänka när man bygger ett grenrörskit själv. Ja, exakt. Och sen har ni fått lite kaptips hur man ska göra och sen så är det bara som sagt kapa eller upp en böj lite för mycket och sen bara använd den och jämför och få ut en vinkel som du är ute efter. Next level är ju med, du kör med pedalen med. Gaspedal. Gaspedal. Ja, det är rätt sjukt ändå. Jag menar, du sa typ att du har lärt dig från början med pedal. Ja, exakt. Ja. Så att när jag började lära mig svetsa så körde jag, det var pedal jag började med. Jag vet inte om ni minns, men Kasim hade ju ett projekt förra gången vi var där, typ för ungefär ett år sedan. Så det är helt sjukt, den är fan ihop nu. Alltså en riktigt brutal bil. Vi måste gå igenom den här sen. Ja, helt klart. Ja. Den är helt färdig så att alltså vi har hunnit testa den. Ja, men det är nästan bättre när det är ljust ute så att vi kan typ ändå få ut den, eller hur? Ja, exakt. Ja. Nej, men som sagt, Kasim har ju haft den här bilen och han har ju även kört den. Jag tror en del av er har sett den ute på banan och så. Och till sommaren kommer du ta ut den igen. Ja, exakt. Så, Så... nej, den är helt redo faktiskt. Så att den står bara och väntar på att det ska bli sommar. Skönt ändå. Alltså... Ja, det gick åt några motorer i år. Hur många har det blivit? Det här är 3D motorn nu. Och jag vet inte, jag tror jag har haft en extrem motor bara. För jag har gått till flera olika motorbyggare efteråt och ingen kan säga varför det har blivit så. Så att det verkar vara materialfel. Ja. Jobbigt, men ibland blir det ju så. Ja, exakt. Tyvärr. Men nu verkar den funka. Brutal alltså. Ja, det är sjukt rolig bil. Riktigt monster. Ja, Vi fick ju med någon film också från Japtis. Ja. När du gick upp och tog pris och sånt, då var det så här, ens hjärta, det var lite så här, liksom, ja men vet, man blir jätteglad. Ja, verkligen. Det var skitroligt. Ja. Jag tror jag fick 2 priser förra året för Best Drifting-bil eller något sånt. Ja. Japtis, som var något mer. Och något mer, ja. Mer arbete än bara att den ska gå på bana. Den är väldigt, som du snackade om i den filmen då, med James Dean-inspiration och... Ja, exakt. Den är ju byggd efter deras koncept, man ska säga, så att den är ju snabb som fan. Det är egentligen fel ände att börja lära sig i, men... Vad säger vi om det här då? Ja, det var ett grönare till slut. Det var ju som vanligt egentligen. Det var väl inget komplicerat. Det är bara att tänka på att hålla mått och sådär neråt och sen tänka på som kommer komma här. Så får man tänka på att det kommer sitta en turbo här ändå. Så man inte drar upp för mycket rör som blir i vägen. Och sen lämna plats för en downpipe här också. Så det är lite sådana saker man ska tänka på. Det ska ändå vara enkelt att skruva allting så att man får in ett verktyg. För det var ju någon gång som man glömde bort sig själv och så drog man röret kanske lite för mycket uppåt eller någonting. Och då täcker man för ett skruvhål. Och då blir det jobbigt sen. Ja, det är lite tråkigt. Och egentligen, vi tänkte först att i detta avsnittet så skulle vi egentligen ha gjort klart hela grenröret. Men vi har ändrat oss. Ja, exakt. Det är bättre att ni får med er grenröret nu, testa på bilen, allting lirar, allting funkar. Och då svetsar man hela grenröret istället. Helsvetsa allting nu, sen åker ni och sätter dit och så bara, fan det här röret tar i 2 millimeter. Ja, då måste man kapa upp allting. Och det är aldrig kul att kapa något man har svetsat färdigt. Nej, speciellt om det helsvetsar med. Herregud. Ja. Vi har ju ändå snackat om att det kommer komma i snar tid, inom någon vecka bara. Så att egentligen med det sagt så kommer vi få se S15 snart. Kan vi starta igång den också. Så. Ja. Och del 2 på grenrörsbygget. Ja, exakt. Och sen blir det ju downpipe, avgasrör, intercoolrör. Ja, exakt.
blir hela rubbet. Det blir massor. Och då ska vi gå igenom också vilken turbo som ska sitta. Exakt. För det har vi inte gjort nu. Nej, just det. Det håller vet vi på ni inte. lite. Exakt. Man kan ta hem via det, så det gjorde vi faktiskt. Jag är återförsäljare åt Turbo Shop då, så att vi har ju hela deras sortiment. Så det är bara att säga till om ni behöver något. Ja, det sägs att den ska vara bra, så ett välbeprövat koncept har vi fått höra, så att det får vi lita på. Ja, exakt. Ja! Innan så pratade vi lite om att Kasum har en kanal, och det har vi pitchat lite tidigare, men du har ju faktiskt ett avsnitt som kommer att släppas. När vi släpper så är det igår. Igår släpptes den. Det är nu när denna filmen är slut, så kan man ju fortsätta titta på Kasum. Ja, exakt. Så får man lära sig lite mer om vad man ska ha på sig. Väldigt lärorik. Det är bra. Det är bra. Pitchar upp den här så kan ni bara trycka er vidare direkt, så det är skitbra. Perfekt. Jättekul, vi tackar så mycket. Tack och själva. allt är kul att vara här. Återigen. Ja, det är skitroligt att ni kommer tillbaks. Ja, men det är självklart. Ja. Så glöm inte då prenumerera på vår kanal, prenumerera på Kasums kanal, och så syns vi snart igen hos Kasum i Stockholm. Tack och hej!